Ja, Ebba Busch Thor, det blev lite hett mellan dig och Åkesson. Ja, det blev mellan mig och Flera. Ja, men så sa du bland annat att du tar gärna honom i handen i andra frågor. Vilka frågor är du vill ta Sverigedemokraterna i handen i? Ja, till exempel hej och välkommen till Agenda. Ja. Jag har inga problem att ta Jimmy Åkesson i hand. Det har jag gjort många gånger. Hälsa alltid på Sverigedemokraterna respektfullt. Har alltid stått upp för när människor har gått till personangrepp mot Sverigedemokrater i kommunfullmäktige eller i rikspolitiken. Vi ska hålla oss till sakpolitiken och komma med saklig kritik. Men hans erbjudande var att ta i hand om att sätta oss ner och samarbeta. Och det säger jag fortsatt nej till. Ett nej, ett nej.